ansikte. Tack Herre för kallelsen in i lovsången, ännu mer och ännu djupare Herre. Tack för kallelsen in i bönen, ännu mer och ännu djupare. Tack för kallelsen in i ditt ord Herre, ännu mer och ännu djupare. Tack för kallelsen in i din närvaro Herre. Tack för kallelsen in i den helige andes liv. Vi prisar dig helige ande för allt det du har under den här hösten som ligger framför. Här är det så spännande att kliva in i en ny höst, in i en ny termin, in i en ny tid också Herre. Tackar dig Herre för allt det som ligger framför. Tackar dig Herre för att vi vet att det ligger både starka perioder och utmanande perioder. Kanske perioder av också svårighet Herre som möter oss i vår vandring tillsammans med dig. Men vi tackar dig för att vad helst det är, om vi är uppe på höjderna eller om vi är nere i dalarna Herre, så vet vi att du alltid är med oss. Att du alltid är närvarande. Att din godhet ständigt flödar emot oss. Att du vänder ditt ansikte till oss och ger oss av din nåd och din frid Herre. Vi prisar dig och vi tackar dig Herre. Så i våra hjärtan så bara överlåter vi oss till det som du har för oss Herre. Under den här terminen, det som du har för oss som familj, som församlingsfamilj, men också som enskilda familjer och enskilda personer. Herre, vi tackar dig, vi prisar dig Herre. Kanske någon som kliver in i nya arbeten och barn som börjar i skolan och kanske du börjar en ny utbildning, kanske börjar på universitetet. Någonting nytt som bara kliver in, som kan kännas spännande på ett sätt men också skrämmande på ett sätt. Vi tackar dig Herre, vi prisar dig för att på vår livsvandring Herre så kan vi alltid räkna med dig Herre. Vi tackar dig för att du är med i stort och i smått Herre. Och vi tackar och prisar dig för att vi fullständigt kan lägga i trygghet, lägga allt detta i dina händer. Bara lägg den där saken, det här nya, det här kanske lite skrämmande som ligger framför. Bara lägger du den i Guds hand just nu. Det här nya arbetet, nya utbildningen, nya utmaningen eller nya möjligheten. Bara lägger du den i Guds hand just nu. Kanske du är företagare och känner att det är nya dörrar som du ska kliva in i, som kanske utmanar dig på ett sätt, men du känner också den här dragningen att bara öppna den där dörren och rusa in i de där, ta de där möjligheterna. Då lägger du det i Guds hand just nu. Tack Herre, vi prisar dig, vi tackar dig Herre. Ja, vi lovar dig för det som är nytt. Men vi tackar dig också för det som vi alltid har gjort Herre. Som församling och som enskilda. Tackar dig för det som vi ska fortsätta att göra Herre. Och vi prisar dig för att du ger oss nåd och kraft i allt detta Herre. Halleluja. Korala mashtikin in i morala masanda. Helige ande, kom. Kom helige ande och bara svep in oss i din närvaro. Kom helige ande och bara låt oss lyfta tillsammans med dig in i den här hösten. Vi prisar dig helige ande för din nåd och din godhet. Vi tackar dig för nya höjder. Vi prisar dig för nya möjligheter men också nya utmaningar. Vi prisar dig, halleluja. Kimorolashtikinini marala masanda. Åh fader, fader, fader. Vi ber, vänd ditt faderliga ansikte till oss. Vi prisar dig för din godhet. Vi tackar dig Herre för att du är god. Och vi prisar dig för att vi kan smaka och se att du är god i allt det du vill för oss Herre. Halleluja. Kimarashti kinini morolobo sindaya. Nimorolobosti kinini maralabazo borolomundaya. Nimbahara soko rebeshti kiala mandaya. Halleluja. Halleluja. Åh, vi lovar dig Herre. Vi prisar dig Herre. Halleluja. Prisat vare ditt namn Herre. Låt oss bara lovsjunga honom och uttrycka vår kärlek till honom. Du är sann.
Varsågod och sitt ner. Tack Jesus. Låt oss ge Herren en riktig applåd. Ha förväntan inför den här hösten. Man kan ju alltid säga det, och vi säger ju det alltid kanske, att den här hösten är spännande och så mycket gott som Herren vill göra. Men det är också sant, det är så, att Herren har alltid nya saker för oss. Och det betyder inte att allting liksom behöver bli förändrat och nytt och kännas nytt på det sättet. Utan Herren vill att vi ska fortsätta också i det som är oss givet. Att fortsätta att växa i det som är oss givet. Både som församling, men också dig som enskild troende. Det är alltid så i det kristna livet att det handlar om både det individuella och det kollektiva. Och jag kommer att tala mycket den här förmiddagen om det som är vårt kollektiva kallelse. Det som har med församlingens kallelse, kyrkans kallelse att göra. Därför att jag tror att det i den här tiden är så viktigt att ständigt poängtera att vi är kallade tillsammans. Och när vi läser Bibeln och när vi läser både gamla och nya testamentet, så ser vi att Gud har alltid kallat ett folk. Han har gjort stora saker genom individuella människor. Han har kallat människor individuellt. Men jag hade en predikan för några år sedan under en avslutande Europakonferens om platsen vi och platsen jag. Att Gud talar på platsen jag. Gud kallade Mose, Gud kallade Abraham och så vidare. Men den kallelsen ledde dem alltid till platsen vi. Att det som börjar i den individuella kallelsen, det som inspireras för det som du är kallad till individuellt, för det alltid till en plats av gemenskap. Och jag tror att i den här tiden när det är så mycket som så många röster som höjs angående församlingens och kyrkans vara eller inte vara, så tror jag det är så viktigt att se att Gud kallar oss att stå tillsammans. Det är så viktigt att ha en församlingsgemenskap. Därför att i gemenskapen så inte bara inspireras och uppmuntras vi, vilket vi gör, utan i gemenskapen så formas vi också. Och den som sitter bredvid dig hjälper dig faktiskt, tro det eller ej, att bli lite mer lik Jesus. Ja, men det är en förfärlig människa jag har vid min sida. Nej, det är en underbar människa du har vid din sida. Som på olika sätt kanske utmanar dig. Och också, det är så, om man vill växa i kärlek så är det väldigt enkelt. Jag brukar ofta säga det, att det är väldigt enkelt att vandra i kärlek på en öde ö. Därför att den enda du behöver älska är dig själv. Men det är i gemenskapen som vår kärlek växer. Därför att det är där också vi stöts och blöts med varandra. Och vi utmanas av varandra. Vi utmanas av varandras olika tänkande och tyckande. Och där i den gemenskapen så växer du och jag. Så utmanas du och jag i alla fall att växa i kärlek. Och därför så går det bara att nå, och det skriften är väldigt tydlig i detta, och vi ska läsa några av de bibelställena. Skriften är väldigt tydlig med detta, att det går bara att nå fullheten i Kristus, fullheten i Gud i gemenskapen. Tillsammans med alla de heliga så når vi höjderna, de höjder som Gud vill att vi ska nå. Och där kommer också kallelsen till bönen, kallelsen till förbönen, att ställa sig i gapet för en nation. Oavsett vilken nation det är du tänker på i första hand, kanske är det Sverige, kanske är det något land i Mellanöstern. Vilket land du än kommer ifrån och ditt hjärta liksom brinner för, så är och har kyrkan alltid haft en förebedjande roll. Gud har kallat sitt folk att stå i gapet. Gud har kallat och också sammankallat sitt folk till bön för landet, till bön
för nationen, nationerna. Och jag tror att den tid vi står i, och det finns ju massor av böninitiativ i Sverige idag, vilket är fantastiskt. Och det är så underbart att se hur församlingar i olika sammanhang kallar samman till, och böninitiativ tas för bön för landet och bön inför det här valet som också är en naturlig del. Men jag skulle vilja, valet är ju extremt viktigt, och det är en tid där det råder så mycket politisk instabilitet på det sättet. Men jag skulle vilja också att vi lyfter blicken lite grann och ser också bortanför valet. Därför att det finns en dag efter valdagen, och oavsett vad utgångsläget blir, resultatet blir på valet, så är Guds folk inte kallade att sitta och gnälla över valresultatet, att det inte blev exakt som jag ville eller exakt som jag tyckte. Utan där och då är vi kallade att kliva upp på muren och be för landet. Och jag tror att detta är jätteviktigt, så att vi inte bara, alltså valet är viktigt, jag säger ingenting annat, och det gör din medborgerliga plikt att gå och rösta. Det är din skyldighet och ditt både skyldighet och plikt att göra det. Och också rättighet för den delen att göra det. Men låt oss också som Guds församling och som Guds folk lyfta blicken och se bortanför valet. Och bara upp, låt mig säga så här, hörsamma den kallelse till bön för nationen som jag tror att Herren vill låta genljuda i våra hjärtan. Så låt oss gå till Matteus 16. Vad är vår utgångspunkt när vi ber? Vad är församlingens klippa och plattform när vi ber? Matteus 16, och vi älskar de här verserna när Petrus får bekänna och tala ut det som, och svara på Jesu fråga: vem säger ni att jag är? Och det är utifrån den avsatsen, det är utifrån den platån, det är utifrån den punkten som Guds församling alltid ber utifrån. Vi kan känna oss nedslagna, vi kan känna oss nästan in till liksom besegrade, och vi kan känna oss nedtryckta och så vidare. Men då är det viktigt att se att Guds församling har alltid en klippa att be utifrån. Det finns alltid en fast punkt, en fast klippa där du och jag samlas för att be. Och då samlas vi, då ställer vi oss på den klippan i vår förbön för att proklamera, för att profetera, för att be ut det som vi upplever är Herrens vilja och i andens ledning och så vidare. Så Matteus 16, vers 13-19, och har du varit i Israel, du kanske var med oss på vår resa i somras, så har du besökt den här platsen också. Då ser du den här bilden framför dig. Så Matteus 16, vers 13-19. Då Jesus kom till trakten av Caesarea Filippi frågade han sina lärjungar: vem säger folket att människosonen är? De svarade: somliga säger Johannes döparen, andra Elia och andra Jeremia eller någon av profeterna. Han sa till dem: och ni, vem säger ni att jag är? Det är alltid viktigare vad vi som Guds församling säger om Jesus än vad världen säger om Jesus, eller vad alla andra säger om Jesus. Vår bekännelse måste, kyrkans bekännelse måste vara på plats för att den här böneplatån också ska bli så stark som den är tänkt att vara. Simon Petrus svarade: du är Messias, den levande Gudens son. Det är vår bekännelse. Det är kyrkans bekännelse i alla tider.
Jesus sa till honom: salig är du, Simon Jonas son, till kött och blod har inte uppenbarat detta för dig, utan min fader som är i himlen. Jag säger dig, du är Petrus, och på denna klippa ska jag bygga min församling. Och helvetets portar skall inte få makt över den. Jag ska ge dig himmelrikets nycklar. Allt vad du binder på jorden ska vara bundet i himlen. Och allt vad du löser på jorden ska vara löst i himlen. Jesu ord till sina lärjungar där och då. Men inte bara Jesu ord till sina lärjungar, till sin församlade skara där och då, utan Jesu ord till sina lärjungar i alla tider. Jesu ord till sin kyrka idag 2018 är att helvetets portar skall inte vara er. Församlingens ska inte vara församlingen övermäktig. Och inte bara övermäktig utifrån ett defensivt tänk, att kyrkan när den är attackerad, att de här attackerna inte ska kunna sänka oss. Utan det här är också ett påstående i offensivt tänk, att vi kan, kyrkan är kallad, inte bara kan utan också kallad att stå emot mörkret. Att stå emot. Och inte bara att stå och hålla emot, utan att också övervinna. Att därför att den är i sin natur, om vi lever i detta, om vi ser detta, att den här klippan, den här bekännelsen som Simon Petrus fick nåden att tala ut, att den klippan, att vi som församling med allt vad det innebär, och vi som Guds folk med allt vad det innebär, står på den bekännelsen, därför att det är förutsättningen. Vi måste stå på den bekännelsen att Jesus är den smorde. Jesus är Messias. Jesus är den levande Gudens son. Det är vår bekännelse. Då står vi stadigt på den klippan. Och utifrån den platsen så kan vi kliva in i förbönen. Därför att då kliver vi in i förbönen, innesvepta i identiteten i Kristus. Då kommer vi uppfyllda av den helige ande. Därför att i den här bekännelsen så ligger också löftet om den helige ande. I detta, på den här klippan, så finns också den övre salen. Där Guds församling föds i kraft i den helige ande. Och att kunna kliva in i förbön för nationen. I förbön för nationen. Nationerna uppfyllda av den helige ande. Så klippan, det är också den övre salen. Där vi inte kommer i underläge. Ibland så är vi pressade. Och på ett sätt så har kyrkan i alla tider varit pressad. Varit pressad av den här världens ande. Ibland på grund av bristen på bekännelsen. Eller att vi har vacklat i vår bekännelse. Den har varit försvagad av synd. Den har varit försvagad av alla möjliga olika saker. Men det finns alltid en styrka. Det finns alltid en nåd ifrån Herren. Att få stå på den här klippan. Och det är bara Guds nåd. Det är av nåden. Och därför så kommer vi inte högmodigt, utan vi kommer ödmjukt inför Herren. Men Guds församling är övervinnande i sin natur. Oavsett hur det kan kännas i tider och stunder. Och vi kan känna oss små inför alla världsomvälvningar som pågår. Vi kan känna oss små inför alla utmaningar som Sverige står inför idag. Men jag tror att utan kyrkans förböner så är det kört. Och där tror jag att även om det har liksom vacklat i tider som har varit, så är det på grund av kyrkans förböner som liksom huvudet har varit ovanför vattenytan. Så dina och mina böner, när Guds församling, Guds folk kommer samman för att be, det är så oerhört viktigt. Och det gör all skillnad i världen.
Och det måste vi tro på. Och det här är varför kan vi tro på det. Inte för att det alltid känns rätt och känns bra. Du vet, vi har de där tillfällena när vi känner att nu bröt det igenom totalt och allting känns liksom fullkomligt och så vidare. Och sen har man de här bönemötena när man känner när man kommer hem. Liksom man, Gud, var var du någonstans? Du har aldrig varit på ett sånt bönemöte, men jag har varit på några sådana. Och man undrar, vad liksom gör detta för skillnad? Och då måste vi veta att det beror inte på vad du och jag känner eller inte. Utan det beror på Guds löften. Gud har lovat, och det här är ett av löftena. Gud har lovat att helvetets portar inte ska vara församlingen övermäktig. Ordet församling, ecclesia, att kallas ut, folkförsamling, ett folk som kallas ut. Ett folk som är kallade att stå tillsammans, kallad ut ur Egypten, kallad ut ur världen på, om du så vill, en ökenvandring. På en vandring tillsammans. Och jag tror att ordet tillsammans är ett ord som behövs höras i den här tiden. Speciellt bland kristna. Därför att det kan se så splittrat och det kan se så uppdelat ut. Och därför så måste attityden i våra hjärtan vara att vi står tillsammans. Den första frågan är inte vilket sammanhang kommer du ifrån eller vad är din församling och så vidare. Utan att vi har ett hjärta som brinner för Herren. Att vi har ett hjärta som står tillsammans i den här bekännelsen. Tillsammans på den här klippan. Och då står vi inte i misstänksamhet emot varandra. Utan vi står förenade i den helige ande. Och då kan vi möta mörkret. Då kan vi mota undan mörkret. Därför att då ljuder den här bekännelsen så klar och så tydlig från våra hjärtan. Så församlingen har fått auktoriteten, en delegerad auktoritet av fadern via sonen och levande jord i den helige ande. Så tron på löftet gör en skillnad i hur vi ber. Vi kallar att stå i tro, vi kallar att be i tro. Och när vi växer i löftena, när vi upptäcker löftena, så blir vår tro upplivad. Vi blir frimodiga. Inte därför att vi har bara en frimodig personlighet och känner en tillfällig inspiration av frimodighet och tro. Utan därför att vi står på löftet. Löftet är klippan. Och när vi står på den här klippan så kan vi frimodigt proklamera Jesus Kristus. Du är Messias, du är den levande Gudens son. Och där trycker vi undan mörkret. Där, utifrån den platsen, utifrån den positionen, så kan inte kyrkan övervinnas. Utan kyrkan är oövervinnlig på det sättet. Vi går till Efesierbrevet 3. Vers 16-20. Efesierbrevet 3. Efesierbrevet som är så härligt och så fantastiskt. Och pastor Joakim kommer faktiskt ha en temaserie utifrån Efesierbrevet under den här hösten. Så det är 6 söndagar där han predikar sig igenom hela Efesierbrevet. Också mycket med fokus på församlingen. Så det kommer att bli, jag ser verkligen fram emot det, och det kommer att bli så spännande att höra vad Herren har lagt på hans hjärta. Men i Efesierbrevet kapitel 3 och vers 16-20 så läser vi detta. Och låt oss läsa med öppna hjärtan och låta den helige ande sprida sitt ljus över de här viktiga orden. Jag ber att han i sin härlighetsrikedom ska ge kraft och styrka åt er inre människa genom sin ande. Och att Kristus genom tron ska bo i era hjärtan. Och att ni ska bli rotade och grundade i kärleken. Ni ska då tillsammans med alla de heliga kunna förstå bredden, längden, höjden och djupet.
och lära känna Kristi kärlek som går långt utöver någon kan förstå. Så ska ni bli helt uppfyllda av all Guds fullhet. Han som förmår göra långt mer än allt vi ber om eller tänker. Genom den kraft som mäktigt verkar i oss. Återigen, det här är en beskrivning av auktoriteten. Men det är också en beskrivning av platsen vi behöver stå på för att kunna agera i den auktoriteten. Platsen av enhet, platsen av där vi har gjort upp i våra hjärtan mot varandra. Både små saker som har med relationen till varandra här i församlingen. Men också till relationen till andra sammanhang, till andra kristna. Att vi kan inte bära på hat mot varandra. Vare sig mot den som sitter bredvid eller den som sitter i någon annan kyrkolokal, i något annat sammanhang. Nära eller långt härifrån. Vi kan aldrig, som kristna, kan vi aldrig bära hat i våra hjärtan eller bitterhet i våra hjärtan. Varför? Därför att då försvagas vi i den här bönepositionen. Då försvagas vi när vi tillsammans ropar till Herren. Och därför så tror jag att under den här böneperioden vi kliver in i så vill Herren att vi står tillsammans så att vi som med ett hjärta och en röst ropar till Herren för vårt land. Jag tror han vill inspirera oss. Jag tror han vill uppmuntra oss. Och det här är inte kallelsen in i förbönstjänsten. Det är inte bara för någon enskild specialist. Eller för dem med profetisk gåva. Eller som upplever en speciell kallelse. Det kanske du gör. Och då är det underbart. Fantastiskt. Och du kanske är en specialist på det sättet. Att du på ett sätt är kallad in i förbön. Men det här är för alla. Det här är för dig som är 10 år. Det här är för dig som är 25 år. Det här är för dig som är 105 år. Det spelar ingen roll vilken ålder. Det här är för dig som är ensamstående. Det här är för dig som är ensamstående förälder. Som kanske kämpar med att få den vardagliga tillvaron att gå ihop. Här är för dig som brottas med din ekonomi. Det här är för dig som brottas med alla möjliga saker i ditt liv. Att Gud kallar oss samman som ett folk. Och det spelar ingen roll vilken social status du har. Det spelar ingen roll hur mycket profetisk syn du har. Eller vilka andliga gåvor du bär på. Utan här kallar Gud oss samman som ett folk för att be för nationen. Att be för den speciella tid som du är. Och därför så vill jag uppmuntra dig. Hur mycket eller hur lite tid du än har. Att på något sätt försöka prioritera den här böneperioden. Att de gemensamma bönekvällar vi har. Och du kanske inte kan vara med en hel kväll. Men du kanske kan slinka förbi. Du kanske kan titta in. Du kanske jobbar sent och så vidare. Du kanske hinner få med dig. 10 minuter, 15 minuter, 20 minuter eller 35 minuter av en bönekväll. Kom och bara ställ dig tillsammans med oss. Och låt oss stå tillsammans som ett Guds folk, som en församling. Och häva upp vår röst inför Gud. Inför det här valet men också allt det som väntar bortanför valet. Jag tror att det kommer bli så starkt. Det kommer bli så härligt. Du kommer också bli betjänad. Därför att det är alltid så att bönen går åt så många håll. Bönen går inåt. Bönen går utåt. Bönen går uppåt och så vidare. Så att i de här bönesamlingarna så kommer den helige ande tala. Den helige ande kommer betjäna dig i lovsången. Den helige ande kommer ge dig tilltal. Den helige ande kommer tala om saker som gäller Sverige. Men den helige ande kommer också tala om saker som gäller vår församling. Och därför så tror jag att den här böneperioden, inte bara böneperioden utan att växa i förståelse av förbönstjänsten. Att vi alla är kallade in i förbönstjänst. Låt oss gå till Markus 14.
Markus 14 och vers 32 så kommer Jesus med sina lärjungar till Getsemane. Och varför har jag med det? Därför att jag tror att all förbundstjänst börjar i Getsemane. Därför att vi kommer inte på våra höga hästar. Vi kommer inte med våra starka proklamationer. Det kan vi göra. Vi kan proklamera hur mycket som helst. Men allting börjar med ett ödmjukt, brutet och förkrossat hjärta. Det har inte med ödmjukhet har inte med svaghet att göra. Utan ödmjukhet och förkrosselse, det har med förståelsen dels av synd att göra. Förståelsen av behovet av försoning. Förståelsen av behovet av korset. Så all förbönstjänst börjar inför korset. Börjar med där den helige ande får uppenbara försoningen. Och där vi tillsammans med Jesus får böja oss i Getsemane. Den plats där han överlät sig till att gå korsets väg. Därför att det är bara den vägen som kan frälsa vårt land. Det är bara korsets väg och försoningens väg som kan frälsa vårt land. Så innan Jesus fullbordade detta på korset så tog han med sig sina lärjungar in i ett Getsemane. Och jag tror att precis som bönen Fader vår är liksom ett mönster eller en mönsterbild för oss när det gäller att be i enlighet med Guds vilja, så är också den bön som Jesus bad i ett Getsemane. De korta fraserna som vi vet att han bad. Därför att de är nedskrivna i evangelierna. Den bönen födde världen till liv. Den bönen, och man brukar säga det, att förbönen som Jesus gjorde i Getsemane är förbönen för världens frälsning. Och därför så behöver vi upptäcka detta. Därför så behöver vi se detta, att vi kommer inte, även om vi har den här positionen som jag talade om, den vet vi att vi alltid har. Men därför att vi vet att vi har den så kan vi också betala priset för ödmjukheten. Att böja sig, att böja våra hjärtan, att se att landets synd är svår. Och då ligger inte det utanför våra liv, utan vi omfamnar detta. Och vi ber som så många av profeterna bad i det gamla testamentet när de såg folkets och landets, nationens synd. Så var det inte bara de där borta som hade syndat, utan de sa, vi har syndat. Därför att vi ställer oss tillsammans med folket, med nationen. Så när vi går in i förbönstjänsten så börjar vi i ett Getsemane. Och vi läser från vers 32 i kapitel 14, Markus. Markus evangeliet 14, 32. Det kom därefter till ett ställe som heter Getsemane. Jesus sa till sina lärjungar, stanna här medan jag ber. Han tog med sig Petrus, Jakob och Johannes. Han greps av ängslan och ångest och sa till dem, min själ är djupt bedrövad. Ända till döds, stanna här och vaka. Och när jag läste de här, vi ska fortsätta, men när jag läste de här bibelverserna så hoppade där just den där lilla frasen ut ur texten och sa att det är precis det som jag tror Herren vill med den här böneperioden, att vi ska stanna inför hans ansikte och vi ska stanna inför detta och vaka. Att vaka betyder att vänta. Att vaka betyder att vänta på Herren. Och det är när vi står i väntan på honom. Inte där vi har liksom allting klart och allting, vi vet allting och vi kommer med våra starka proklamationer som vi ska göra. Men vi är också på en plats av väntan. Och vad säger vi? I väntan, vi kanske inte säger så mycket utåt, men i våra hjärtan så säger vi, Herre, låt din vilja ske.
Vi ser inte hela vägen. Ingen av oss ser hela vägen. Vi kan se fragment och vi kan ha olika pusselbitar och den helige ande kan uppenbara saker för oss. Men jag tror att han vill att vi ska stanna i förbönstjänsten. Stanna i den helige ande och vaka och be. Vaka och be för vårt land. Vaka och be för det svenska folket. Vaka och be för den situation som råder i det här landet. Och det här när jag började förbereda den här predikan, jag var lite osäker på vad jag skulle predika. Men så fort jag började läsa de här texterna, läsa Markus 16 och tänka på böneperioden och bön för Sverige, så det bara växte i mig. Och det kändes som att det här är som ett brandtal till oss alla att stå upp på muren. Att stå upp på klippan och be för vårt land. Och ta det seriöst och förstå också allvaret i det. Att bön har alltid med tacksamhet och glädje och jubel och lovsång att göra. Men bön och förbön har också med att förstå allvaret i tiden att göra. Och förstå också den enorma skillnad vi som Guds folk kan göra om vi tar den här kallelsen, om vi kliver in i den, om vi lever i den. Stanna här och vaka. Han gick lite längre fram och föll ner på jorden och bad att han om möjligt skulle bli förskonad från denna stund. Förbönstjänsten kan alltid vara obekväm och försoningstjänsten som vi istället är också är inte alltid heller bekväm. Vi vill gärna fly bort ifrån den och vi vill gärna bara stå i jublet och i segern. Men det finns också en väg fram dit. Han sa, Abba fader, allt är möjligt för dig. Tag denna kalk ifrån mig, men inte som jag vill, utan som du vill. Det är den här frasen som är så viktig att komma i ödmjukhet inför Herren. Den bön som födde världen till liv. Där vi kanske ibland också är för snabba att göra de här höga bekännelserna och höga proklamationerna. Utan att vi också är noggranna med att i vår bön så ber vi inte för att påtvinga Gud vår vilja. Utan vi ber att hans vilja ska ske. Vi ber inte för att påtvinga Gud vår vilja. Exakt så här ska valet gå, därför att precis så här tror vi och tror jag. Utan vi ber att Guds vilja ska ske. Därför att ingen av oss vet exakt. Vi kan se, som jag sa, fragment och vi kan förstå vissa saker som är viktigare än andra. Men ingen av oss har hela bilden. Och därför så förenas vi på knä inför Herren med böjda hjärtan och vill säga, Herre, inte som jag vill utan som du vill, Herre. Därför att Gud har hela bilden. Och när vi kommer in i förbönstjänsten på det sättet så kan Guds församling, Guds folk faktiskt föda världen till liv på nytt och på nytt. Och på nytt, genom kyrkans förböner. I alla tider så har det varit så. Vi vet att det har varit så under krigstider och under de två världskrig vi har haft. Så vet vi att vissa bönetillfällen, när vissa samlades för att be, så skiftade tider och stunder. Och därför är det så viktigt att Guds församling hörsammar kallelsen till förbön för nationen. I Nehemja kapitel 4 och vers 14, du behöver inte slå upp det, jag kan läsa det för dig bara.
Nehemja är ju precis en sån person och en sån tid där han kallar till bön och kallar att stå på muren. Och det står så här i kapitel 4, vers 14. Sedan jag hade besett allt steg jag upp och sa till de förnämsta, till föreståndarna och till det övriga folket, det vill säga till alla. Var inte rädda för dem. Det här är när de blir hotade av sina fiender i bygget på muren. Tänk på Herren, den stora och fruktansvärde, och strid för era bröder, era söner och döttrar, era hustrur och era hem. Så förbönstjänsten är också en kallelse till strid. En kallelse till in i den andliga striden som pågår i vårt land. Och det behöver vi alltid vara medvetna om, att den andliga striden är inte över. Den har precis börjat, höll jag på att säga. Den pågår hela tiden. Och här innesluts vi av nåden. När vi blir trötta, när vi blir slitna av att strida i förbön, så har vi den här omfamningen av Jesus. Därför att det är han som strider för oss. Herren står tillsammans med oss. Vi är inte ensamma i striden, utan vi ber utifrån på den här klippan. Och därför är det så viktigt att stå på klippan. Vi står inte på sankmark, vi står inte i lera, utan vi står på klippan. Och där kan vi tillsammans strida. Och vi är inte ensamma, vi står tillsammans. Och vi ber för det här landet och vi ser tillsammans. Vi upptäcker Herrens vilja tillsammans. Och vi får proklamera. Och vi får gråta tillsammans. Vi får jubla tillsammans. Vi får lovsjunga tillsammans. Och där så i allt detta så stärks vi tillsammans. Jag ska bara ta och avsluta med Efesierbrevet 1. Så du kan gå tillbaka till Efesierbrevet igen. Efesierbrevet 1. Lovsångarna kan komma upp. Efesierbrevet 1. Och det här är för att förbönstjänsten leder oss fram till uppståndelsens kraft och härlighet. Man kan betona striden. Man kan betona kampen. Man kan betona behovet av omvändelse och sorg över synden och så vidare. Och det är rätt att göra det. Men jag tror att vi måste betona allting. Därför att den sidan finns, som jag har sagt. Ödmjukheten, förkrosselsen över landets synder, över våra synder, över kyrkans synder. Förståelsen av striden och utmaningen i detta. Men också förståelsen och insikten om uppståndelsekraften och härligheten som ständigt verkar i oss och genom oss. Och i Efesierbrevet 1 så blir det så tydligt i vers 20-23. Med denna kraft verkade han i Kristus när han uppväckte honom från de döda och satte honom på sin högra sida i himlen. Över alla förstar och väldigheter, makter och herradömen. Ja, över alla namn som kan nämnas, inte bara i denna tidsålder utan också i den kommande. Allt lade han under hans fötter. Och honom som är huvudet över allting gav han åt församlingen som är hans kropp. Fullheten av honom som uppfyller allt i alla. Förstår vi vad vi läser? Förstår vi kraften i det löftet? Att han som är satt över alla förstar och herravälden i den här tidsåldern och i den tillkommande. Han som bär det namn som är över alla andra namn är given till oss, till församlingen. Vi som är hans kropp. Så i Kristus får vi strida. I Kristus så samlas vi. I Kristus får vi höja vår röst för det här landet, för den här nationen. I Kristus får vi samlas till bön. I honom så får vi nämna det namn som är över alla andra namn. Namnet Jesus. I Kristus får vi böja våra hjärtan. I Kristus får vi
ropa ut och våndats över nationens synd och bortvändhet. Men i honom så får vi också jubla över härligheten och över den seger som han har vunnit på korset. Det är den kallelsen och det är den manteln av förbön som han vill svepa in dig i. Som han har för oss. Inte bara enskilt utan också som församling. Låt oss stå upp tillsammans. Så kan vi anta den här kallelsen in i förbönstjänst. Du kanske säger, men jag författar inte det här med förbön. Och jag är inte så andlig, jag förstår inte så mycket och så vidare. Ibland är det bra att du inte är så andlig. Vissa av oss är så andliga så vi tror att vi är mer andliga än vad Gud själv är. Så vi ser och hör alla möjliga saker hela tiden. Så oroa dig inte för att du inte liksom, du kanske säger jag har inte bett så mycket och jag förstår inte allt det här med bön och profetiska saker och så vidare. Låt oss bara stå tillsammans så kommer de bitarna som du och jag behöver falla på plats. Herre, vi tackar dig för kallelsen in i förbönstjänsten, Herre. Att det här är en mönstringstid, Herre. Inte bara för att det är val, Herre, utan att vi på något sätt har förstått att tiden är så instabil. Och allt detta, den politiska instabiliteten är bara ett yttre tecken på det som har funnits en lång tid, Herre. Och Herre, vi tackar dig, vi prisar dig. Vi tackar dig för att det finns en mantel av förbön, Herre. Det finns en mantel av bön som du vill svepa oss in i. Som ditt folk, Herre, som din församling. Och vi prisar dig, Herre, för att du har givit denna mantel till oss, Herre. Och det har varit någonting som har burit oss genom alla möjliga saker, Herre. Men vi tackar dig för att vi också kan förnyas i den här kallelsen, Herre. Och vi prisar dig för att vi ifrån himmelen kan hörsamma denna kallelse. Att stå i förbön för nationen och nationer. Vi tackar dig, vi prisar dig, Herre. Sibarashti kineli maso borala mandaya. Nimbarashti kinini moso korala basi kinini mandaya. Ja, det är som ett upprop. Där Herren säger, vem vill stå på muren? Vem vill vara med? Och vi säger, ja Herre. Vi vet, vi är inte världsmästare på detta, Herre. Vi förstår inte allt och vi ser inte allt, Herre. Men i våra hjärtan så säger vi ja, Herre. Därför att vi förstår att detta är så, vi förnimmer att detta är så viktigt för en tid som är, Herre. Låt oss bara lyfta våra händer. Så tar du emot den här bönemanteln. En förnyad iver att be. En förnyad längtan att be. En förnyad mantel, kallelse in i förbönstjänsten. Förbönstjänsten som också i lovsångstjänsten. Därför att lovsång är också förbön. Och jag tänkte på det under tiden vi prisade Herren i början av gudstjänsten. Att det här är här på något sätt det börjar. Också kallelsen in i tillbedjan. In i lovsången är också den väg som vi vandrar som förebedjare. Förebedjare är ett lovsjungande släkte. Förebedjar är ett tillbedjande släkte. Så vi tackar dig för att allt detta, Herre, som är på något sätt i paketet som är förbönstjänsten. Glädjen och härligheten, tårarna och ångesten och lidandet, Herre, av att se synd och mörker. Allt detta, Herre, vi vill ha hela paketet, Herre. Vi vill inte välja ut en viss del, utan du ger oss allt detta, Herre, för att det här landet ska vändas rätt igen, Herre. För att det här landet ska få upptäcka frälsningens väg och höra
höra Herrens röst. Vi prisar dig, vi tackar dig Herre. Kimarashti kini ni marala basandaya. Nimborala bashti kini ni morolosi ki ala mandaya. Habarashti kini ni morala basi kini ni maso borolo mundaya. Ja, så vi förbereder oss Herre för att kliva in i detta. Vi förbereder oss att överlåta oss Herre, att ge den extra tiden som behövs Herre. Och vi våra scheman kan vara krångliga och vi kan ha mycket arbete och allt detta Herre. Men det vi kan göra Herre, ja, det vi kan skjuta till lite extra Herre. Ja, vi tackar dig. Kiboroshti kinini marala basandaya. Ziborola mashti kinini marala basandaya. Och det här är inte en blöt, tung filt Herre. Nej, det är en mantel Herre. Det är en mantel Herre. Ja, det är inte en tung, blöt filt som säger ja, du måste. Nej, det är en mantel som lyfter Herre. Ja, därför att den löftet om klippan, löftet om seger, löftet om den helige ande finns i den här manteln. Kiboroshti kinini maharalabasso kuralamandaya. Ziboroloshti kinini maharalabasso mburulomundaya. Nimbarasi kialabahasso kurulomundaya. Habarashti kini maso burulundia. Nimbarasso korebashti kinini masa baralamandaya. Vi tackar dig och vi prisar dig Herre. Vi tackar dig. Halleluja. Så vad ska vi be för? Det finns ju massor med saker. Vi ska be om att sanning och rätt får råda i vårt land. Vi ska be om nåd över vårt land. Vi ska be om enhet bland Guds folk. Därför att jag tror att det är så enormt avgörande att enheten bland Guds folk. Och det betyder inte att vi alla ska bli lika och tänka och tycka lika, men i våra hjärtan så är vi riktade åt samma håll. Och vi bär den här bekännelsen om Messias, den levande Gudens son. Vi står på den här klippan tillsammans. Därför så tror jag att enheten bland Guds folk, även om vi berör så många olika delar av det som rör nationen och rättsväsende och politiska system och ideologier och allt detta, så tror jag att väldigt, väldigt mycket hänger ihop med att Guds folk står enade. Och det betyder inte att vi måste tänka och tycka lika om allting, men inför Gud att vi kan be den här bönen. Jesus, inte som vi vill, utan låt din vilja ske. Där förenas våra hjärtan. Och sen nåd över det här landet. Nåd. Vi måste ropa om nåd för Sverige. Och att sanning och rätt, sanning och rättfärdighet ska få utrymme. Det som har varit så undanskuffat och det som det sliras med hit, att all orättfärdighet som finns ska uppenbaras. Var den än finns någonstans ska uppenbaras, så att renheten kan flöda. Guds renhet, Guds rättfärdighet kan få plats på banan igen. Och så mycket mer. Det finns så mycket mer. Det är bara ett axplock. Så böneperioden, den 2-16. Och bara förtydliga pålysningen där. Det har ändrats på några punkter. Det börjar söndag den 2. Det är ju en söndagkväll då officiellt börjar. Vi kommer vara här inne i kyrksalen. Den 2, sen den 3, alltså måndag den 3, så är det gemensam bön här. Så inga hemgrupper då, utan då samlas vi här. Och sen är det bön, alltså måndagkvällen där, söndagkvällen, måndagkvällen, tisdagkvällen. Onsdagkvällen är en heligandekväll, så den kommer mixas med lovsång, betjäning, men också gå i det här böneflödet som vi befinner oss i. Och sen torsdagen
torsdagskvällen. Allting börjar klockan 19. Det är 19 alla kvällar där. Förutom söndagen. 19. 18. 19. 19. Och sen på fredagen, då är det ju den här fredagsbönen som börjar. 5:15. 17:15 på fredag. Och sen så veckan efter så är det söndag kväll. Måndag är det hemgrupper, bön i hemgrupperna. Sen är det bön gemensamt tisdag, onsdag och torsdag. Och sen fredag 4:45. Så låt oss förenas. Låt oss komma. Och som sagt, kan du inte vara med hela kvällen eller orkar inte kanske för att du jobbar så mycket och så vidare och har mycket med familj och så bara slink förbi, var med i 10 minuter, 15 minuter, en halvtimme, kliv in i lovsången och låt oss bara göra det vi kan göra, så tror jag att det kommer att bli en sån härlig tid av bön och vi kommer att få både liksom känna striden och motståndet och härligheten och glädjen i bönen. Amen. Så nästa söndag också viktig, då kommer pastor Joakim. Och då är det uppstart söndag. Så det är så, jag menar, han är första pastor här och vi är så förväntansfulla också på det som Herren har lagt på hans hjärta. Så låt oss komma då. Och på dagen innan på lördagen så är det en ledardag. Från 10:00 här så är du ledare, hemgruppsledare, barnledare, ungdomsledare, alla typer av ledare, lovsångsledare. Så kom hit på lördag 10:00 så har vi en dag tillsammans också. Och nästa söndag 11:00 så kommer du hit 10:00 så är det, då hinner du vara med på bibelstudiet också. Men annars så är det 11:00 nästa söndag. Då tar vi emot Herrens välsignelse med våra öppnade hjärtan och öppnade sinnen. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig frid. Frid i bönetjänsten. Frid i förbönstjänsten. Mitt i den strid som kan råda över detta land. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Amen. Gud välsigne dig. Var du här för första gången och är besökare här så är du välkommen bak till välkomstdisken. Där kan du få svar på alla frågor om församling och bönegrupper och olika verksamheter vi har. Gud välsigne dig. Tack för idag.